Vänta fan, jag är ingen Nocco. Just nu är klockan 23.05. Någon sa att jag ska säga det var en video, så jag säger det. Okej, okay, bra, hej. Jag har bra med er, hoppas allt är jättebra med er. Snabbt intro. Okej, i den här videon så har jag tänkt att öppna lite Wish-paket. För att de virusen brukar uppskattas väldigt mycket. Och jag tänkte öppna dem alltså live nu. Innan brukar bara jag liksom en hal. Men nu kör vi att vi öppnar dem, för jag tycker det är mycket roligare. För att min syster Sanna brukar alltid göra det, och det är väldigt kul att titta på. Och jag har en, två. Och du länkar såklart min kanal i din beskrivning. Ja. Två. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 0, 11, 12, jag vet nu. Okej, så vi kör igång med första. Fan vad kul då. Det här är, oh my god, det känns som en kub eller någonting. Fuck, det skulle ha funnits sex. Ah, titta, det är någon sån här. Autis-gub. Jävlar vad liten den var. Min kompis har en sån här och det händer sig liksom dubbelt så stor. Jävlar i helvete. Ja, men det är en sån här liten minikub, du vet, som man kan liksom trycka på alla de här sakerna för att som en liksom fidget spinner, så här satisfying ish typ. Okej, vi kör det här då. Nästa lilla söt. Ja, jag tror det är såna här nagelsaker. Det står typ på vissa paket vad det är i, men jag orkar inte läsa. Det är sån här man har liksom för att ta bort gelénaglar, så man tar det så här papper och med nagelsportagning runt och sen sätter man de här på så här. Super fina. Då har vi nästa paket som inte väger typ någonting. What the fuck? Men vad? Aldrig öppnat det här därför. Okej, okay, vi kör det här. Det verkar vara som en tröja. Det står typ t-shirt på den. Det är vilket lätt paket. Oh my god, något svart. Vilken nyhet. Fan vad det är. Åh jävlar. Det är såhär en off the shoulder tröja. Jag slänger in klipp på hur de ser ut på så att ni får se hur de ser ut på. Men då sitter den såhär tror jag. Jävlar, kvaliteten är fan fett bra på den här. Yay, fuck vad snygg. Jag tänker att jag kommer slänga in bilder på exakt hur allting ska försöka. Så att ni får se hur det ser ut på bilden. Och i verkligheten, för det kan vara typ så väldigt, det kan vara kul. Okej, vi kör nästa. Detta kan vara några liquid lipstick tror jag. För jag beställer en massa sådana. Så, okej, två stycken. Och jag tror alltså frakten kostar typ så den här kostar 9 och frakten kostar 9. Eftersom att de ligger i samma paket kanske frakten blir bara 9. Förhoppningsvis. Okej, men det är två matte lipstick. Och jag vet man kanske man ska typ sen beställa en smink från Wish. Men jag vet inte, fucking, alltså sån här liquid lipstick har liksom typ så här, typ 10 minuter i en video så att det är ju inte spelar så stor roll. Detta är nummer 9, om man bryr sig. Okej, okay. Den känns fett plastig då, men whatever. Okej, okay, men den var väl ganska fin, I guess. För jävligt. Okej, okay, då vi kör nästa. Färgen 7. Jag tror den här är typ ljus. Nude-ish. Jävlar vad lika de var. Ah, ja. Okej, okay, nej, det var de inte alls. Okej, okay, då kör vi det här paketet. Ah, det är också såna här kuvar. Ah, det är en fidget spinner. Vänta, så här. Så. Yay! Okej, okay, det här är ett par fransa tror jag. False eyelashes. Ofta det står på paketet. Du vet att det? Jag har aldrig sett det innan. På vissa står det, ibland står det inte. De var fan snygga. Åh jävlar vad snygga de. Åh jävlar, de var fan. De var långa också, jag vill ha långa. Ja, ah, de ser ut sådär. Men de var. Det var så här ingen svart kant. För det är, nej, det är inte bra. Jag kör nästa som är en tröja. Och det är mycket roligare att man kläder. Fan är det. Det var den här! Åh jävlar vad ful den var. Den ser ut så här. Jag kommer liksom lägga in klipp på den så på. Men det är liksom... nej men gud den var... Här bak är liksom en dragkedja hela vägen. Det är liksom, det är typ en sån här BH-ish i den. Nej men den var fan helt okej. Kvaliteten känns fan bra. Hoppas den sitter bra på. Det är på framställd också, åh jävlar. Jag tror att de är innan, ja det har jag. Jag beställer dem igen för de är fett bra. De ser ut så här. Ja. De är också fina. Nästa paket ser ut så här.
inte samma, jag beställde nätstrumpbyxor. Fina de var. Ja. Om de passar sig. Men fan, jag beställde ett par med sin stora nät. Ja, det är ju inte svikt med sådana små. Nej. Jag beställde... Det hade jag när jag gick på typ högstadiet. Och alltså emo. Ja. Ah, nej, men jag kan testa och kanske slänga in klipp på hur de ser ut på, men... Hoppas de sitter bra på. Och sen fick jag en sån här tofs, när man du så beställer mycket så får man en sån här tofs. Från Wish. Mamma älskar den. Okej, jag har 2 paket kvar, så vi kör det här. Och det står t-shirt på den, så förhoppningsvis är det en t-shirt. Jag tror jag beställer mig så här. Nej, jag skojar, det var inte alls den, jag tog det. Tack. Åh, helvete vad ful! Oh my god, har du sett den där typ gröna som är typ överallt? Och så här liksom, typ chokus och lite knytning här. Jag hade kunnat berätta för dig ful den här, för jag har redan beställt den. Jag har en sån hemma. Åh, helvete! Vet du, jag fick vitt skosnöre i mina. Du fick ju runt snöre i alla fall. Jag fick vitt platt skosnöre. Va? Ja. Åh, helvete vad ful den var. Den är typ överallt på Wish, typ så överallt på alla så här kinesiska. Alltså då. Ja, jag tänkte att jag ville beställa den, men det skulle inte gjort det. Nej. Åh, helvete vad ful. Alltså färgen var ju förjävlig. Men alltså jag hoppas att, jag vet inte hur den sitter på. Sitter den bra på såna? Nej. Aj, och sen är det liksom snöre här. Ja, nej, men färgen var ju verkligen som på bilden, absolut. Okej, vi kör det andra sista paketet. Åh, oh, det är Sanna, det är den här laserröven. Fast den kan nog vara ganska fin. Mm. Alltså det är inga kanter på den här lasern. Oh, jävlar, det var det fan. Ska jag lägga in typ så här klipp på när jag har utan jeans och sen med den här då? Ja. Ja, så får ni se om det blir någon skillnad. Ja, nej men okej. Jag hoppas den funkar så man går runt den till så här värsta röven. Luktar flytlöksaker. Okej, okay, det var allting. Jag har massa nya saker som jag beställt. Så att det kommer komma en till sån här. Kommentera om ni tycker det är roligast att jag öppnar paketen i video. Eller om jag bara ska visa upp dem i en hall. För att det kräver mycket av mig att liksom anstränga mig att inte öppna de här paketen när jag får dem. Så att om ni inte tycker det är kul, det är liksom onödigt. Så att, jag tycker det är roligt i alla fall. Så att, ja, okej. Okay, men våga. Och om ni tyckte det var jättekul så kan ni titta på min syster. Jag länkar dem i beskrivningen, hennes kanal också. Fast ni kommer till hennes kanal om ni klickar på hennes sådana vis. Whatever. Fan, ni var rätt bra och så syns vi i nästa video. Okej, okay, gilla den här videon. Okej, okay, bra, hej då. You began to wonder why you came. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere.